Lektion 1. Träningsrutin. Hej. Hur går din träningsrutin nu för tiden? Det går bra. Jag har försökt hålla mig konsekvent. Det är fantastiskt att höra. Vilka träningspass fokuserar du på? Jag har blandat konditionsträning med styrketräning. Fin balans. Det är viktigt att hålla saker varierade. Absolut. Det håller mig motiverad och engagerad. Har du något favoritpass? Jag gillar verkligen yoga. Det hjälper till med flexibilitet och avslappning. Det låter underbart. Jag borde ge det ett försök någon gång. Lektion 2. Rekommendationer på Muay. Och jag har hört bra saker om Muay. Ja, det är en bra butik för minimalistisk design. Vad rekommenderar ni att jag kollar upp där? Jag älskar deras pappersvaror och förvarningslösningar. Det låter nyttigt. Jag skulle kunna använda någon organisation i mitt liv. Definitivt. Deras produkter är praktiska och snygga. Jag ska se till att besöka snart. Du kommer inte ångra dig. De har något för alla. Jag ser fram emot att utforska deras samling. Lektion 3. Hitta rätt storlek. Jag märkte att dessa byxor är lite tajta runt midjan. Har du funderat på att fråga om de har en större storlek? Det tycker jag att jag borde. Jag vill vara bekväm när jag bär dem. Det är en bra idé. Passform är så viktigt för kläder. Exakt. Jag ska kolla med en anställd. De borde kunna hjälpa dig att hitta rätt passform. Jag uppskattar ditt förslag. Komfort är nyckeln. Absolut. Låt mig veta hur det går. Jag ska. Tack för stödet. Lektion 4. Frukostplaner. Det är till hjälp. Nämnde de något om frukost? Ja, de sa att frukosten serveras från 7 till 10 varje dag. Det låter bekvämt. Tror du att vi hinner njuta av det? Jag hoppas det. Jag älskar att börja min dag med en god måltid. Samma här. Har du sett frukostmenyn? Jag tittade på den. De har en mängd olika alternativ. Perfekt. En rejäl frukost kommer att hålla oss energiska för dagen. Absolut. Jag kan inte vänta med att prova deras pannkakor. Låter läckert. Låt oss se till att vakna tidigt. Lektion 5. Helkroppsträning. Det låter som ett helkroppsträning. Ja, det är det verkligen. Är det dock lämpligt för nybörjare? Jag tror det. De erbjuder modifieringar för olika konditionsnivåer. Det är betryggande. Jag vill utmana mig själv men inte överdriva. Exakt. Det är viktigt att hitta en balans när man börjar. Jag skulle gärna ge det ett försök. Tror du det kommer bli intensivt? Det kan vara, men instruktören kommer att guida oss igenom.
Det får mig att må bättre. Jag är glad att gå med i klassen. Jag också. Låt oss anmäla oss tillsammans. Lektion 6. Tillräcklig tid. Jag funderar på 2 veckor för projektet. Räcker det med tid? Ja, det borde vara tillräckligt för det vi behöver åstadkomma. Stor. Är du säker på att vi kan nå våra mål? Absolut. Med en solid plan kan vi få det gjort. Jag är glad att höra det. Vad tycker du att våra första steg bör vara? Vi bör beskriva våra uppgifter och sätta deadlines. Det låter smart. Jag ska se till att hålla ordning. Perfekt. Låt oss hålla varandra motiverade under hela processen. Jag ser fram emot det. Lektion 7. Reseplanering. Hej, har du börjat planera vår kommande resa? Ja, jag har funderat på att boka flyg och boende. Det är häftigt. Vart tänker vi gå? Jag överväger några olika destinationer, men jag kommer att begränsa det. Jag kan inte vänta med att se vad du hittar. Har du en budget i åtanke? Ja, jag vill hålla det rimligt samtidigt som jag har roligt. Smart tänkande. Låt oss jämföra alternativ när du har dem redo. Definitivt. Jag vill att vi ska få den bästa möjliga upplevelsen. Håller med. Jag är så exalterad över detta äventyr. Lektion 8. Att stanna inomhus. Nåväl, låt oss stanna inomhus då om vädret inte är bra. Håller med. Jag har en bok att läsa som jag har tänkt börja. Det låter som ett perfekt sätt att tillbringa dagen på. Det gör det verkligen. Hur är det med dig? Har du några planer? Jag kanske kommer ikapp några program som jag har missat nyligen. Det låter trevligt. Det är alltid bra att koppla av och varva ner. Absolut. Dessutom är det mysigt att vistas i vid dåligt väder. Exakt. Låt oss få ut det mesta av vår tid inomhus tillsammans. Jag ser fram emot det. Lektion 9. Förstå skillnader. En pojke är motsatsen till en tjej, eller hur? Ja, och ibland tänker folk på motsatta saker än andra. Det är sant. Det är intressant hur perspektiven kan variera. Det är det verkligen. Det är viktigt att förstå dessa skillnader. Exakt. Det hjälper oss att kommunicera bättre med varandra. Jag tror att det kan vara väldigt upplysande att diskutera dessa ämnen öppet. Absolut. Det är viktigt att respektera olika åsikter. Ja, mångfald i tankar berikar våra samtal. Jag tycker om att lära mig av andras erfarenheter och åsikter. Lektion 10. Sommarens reseplaner. Har du gjort några resplaner för den här sommaren? Ja, jag planerar att besöka Paris i en vecka. Det låter fantastiskt. Paris är en så vacker stad. Jag kan inte vänta med att se Eiffeltornet och utforska museerna.
Det är sevärdheter som du måste se. Har du en checklista över saker att göra? Jag jobbar på en. Jag vill vara säker på att jag inte missar något. Det är en bra idé. Låt mig veta om du behöver några förslag. Jag ska. Jag skulle älska din syn på de bästa platserna att besöka. Jag är exalterad för din skull. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Lektion 11. Produktplacering. Ja, det fick verkligen min uppmärksamhet under filmen. Lade du märke till produktplaceringen genom hela filmen? Det gjorde jag. Det kändes lite självklart ibland, men också smart. Exakt. Det är intressant hur varumärken integreras i storytelling. Det kan förbättra upplevelsen om det görs bra, tror du inte? Absolut. Det gör att miljön känns mer realistisk. Jag håller med. Men ibland kan det vara distraherande om det överdrivs. Sann. Allt handlar om att hitta rätt balans. Jag undrar hur mycket de betalar för den exponeringen. Lektion 12. Få kontakt med vänner. Jag har vänner i närheten som jag tycker om att umgås med. Vad sägs om dig? Känner du likadant? Ja, det gör jag. Det är trevligt att ha ett stödsystem runt omkring. Jag känner likadant. Det är dock svårt att planera ibland. Det kan det vara. Livet blir hektiskt, men det är viktigt att hålla kontakten. Exakt. Även en enkel fika kan betyda mycket. Absolut. Låt oss planera en träff med våra vänner snart. Det låter som en underbar idé. Jag hjälper till att organisera det. Stor. Jag ser fram emot det. Lektion 13. Friluftsnjutning. Det låter som ett bra sätt att njuta av naturen. Vart är du på väg för ditt äventyr? Jag funderar på att vandra i de närliggande bergen i helgen. Det låter spännande. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Jag också. Det är så uppfriskande att fly från staden en stund. Har du en favoritspår i åtanke? Ja, det finns en vacker som leder till ett fantastiskt vattenfall. Det skulle jag gärna se. Får jag gå med dig? Naturligtvis. Ju fler desto roligare. Lektion 14. Prova kläder. Det låter spännande. Har du börjat leta efter outfitsen? Ja, jag planerar att spendera dagen med att prova olika stilar. Det är en bra idé. Letar du efter något specifikt? Jag vill ha något bekvämt men också stilrent till eventet. Låter som den perfekta kombinationen. Har du en färg i åtanke? Jag funderar på att gå med något ljust för att sticka ut. Det kommer definitivt att fånga allas uppmärksamhet. Jag hoppas det. Jag älskar att uttrycka mig genom moden. Ser fram emot att se vad du väljer. Lektion 15. Unikt ekosystem.
Jag har läst om de unika ekosystemen runt om i världen. Jag kunde inte hålla med mer. De är definitivt värda att utforska. Det är något fascinerande med biologisk mångfald, eller hur? Absolut. Det är otroligt hur olika arter samexisterar i harmoni. Jag har drömt om att besöka några av dessa platser. Jag också. Föreställ dig att uppleva naturen i dess renaste form. Det skulle vara otroligt. Vilka ekosystem finns på din lista? Jag skulle älska att se Amazonas regnskog och stora barriärrevet. Det är fantastiska val. Låt oss planera en resa en dag. Lektion 16. Marknadstrender. Hur ser marknaden ut nu för tiden? Några trender att titta på. E-handeln blomstrar, särskilt i Asien just nu. Det är intressant. Jag har hört att shopping på nätet blir mer populärt. Ja, människor anammar bekvämligheten som det erbjuder. Finns det specifika produkter som är trendiga inom onlineförsäljning? Elektronik och modeartiklar verkar ligga högst upp på listan. Det är vettigt. Tror du att denna trend kommer att fortsätta? Definitivt. Allt eftersom tekniken går framåt kommer fler människor att handla online. Jag antar att företag måste anpassa sig för att hålla jämna steg med konsumenternas preferenser. Lektion 17. Hjälpa till med japanska. Har du hört talas om Steves resa i Japan? Ja. Jag är glad att han hittade någon som kunde hjälpa honom med hans japanska. Det dröjde inte länge innan han kände sig mer bekväm i sin nya omgivning. Det är jättebra. Språket är en så viktig del av att bosätta sig. Exakt. Det hjälper honom att få kontakt med lokalbefolkningen och förstå kulturen. Jag tycker att det är inspirerande hur han omfamnar upplevelsen. Definitivt. Att lära sig ett nytt språk öppnar många dörrar. Jag beundrar hans beslutsamhet att anpassa sig och lära sig. Jag också. Det krävs mod att kliva ur din komfortzon. Lektion 18. Helgplaner. Oroa dig inte. Du har fortfarande tid att förbereda dig för helgen. Jag hoppas det. Jag längtar tills helgen äntligen slappnar av. Det låter som att du har några roliga planer i åtanke. Ja, jag vill gå på vandring och kanske ha en picknick. Det låter underbart. Att vara utomhus är uppfriskande. Absolut. Det är det perfekta sättet att ladda om efter en hektisk vecka. Jag ser fram emot att följa med dig. Stor. Låt oss se till att packa några läckra snacks. Jag tar med mina favoritmackor. Lektion 19. Kostförändringar. Jag borde prova det nya receptet du nämnde. Hur är det med din kost? Några förändringar där på sistone? Ja, jag har fokuserat på att äta mer grönsaker och fullkorn. Det är ett smart val. Det är bra för den allmänna hälsan. Jag känner mig mer energisk sedan jag gjorde de justeringarna. Det är fantastiskt. Har du hittat några favoriträtter hittills?
Jag älskar att göra röror med massor av färgglada grönsaker. Mums. Det låter gott och näringsrikt. Jag ska dela några recept med dig. Jag tror att du skulle gilla dem. Lektion 20. Affärscentrets öppettider. Det är väldigt bekvämt. Vilken tid öppnar Business Center? Den öppnar klockan 8:00, vilket är perfekt för morgonpigga som oss. Stor. Jag kommer definitivt att behöva använda den för mitt arbete. Samma här. Det är viktigt att ha tillgång till dessa resurser. Jag håller med. Det gör affärsresor så mycket enklare. Planerar du att använda några specifika tjänster där? Jag kommer förmodligen behöva skriva ut några dokument och kolla mina e-postmeddelanden. Perfekt. Att ha dessa faciliteter hjälper verkligen till med produktiviteten. Jag är glad att vi har det alternativet tillgängligt. Lektion 21. Minska konflikter. Människor agerar ofta med omtanke för att minska konflikter. Det är sant. Det är ett sätt att främja förståelse och harmoni. Ibland kan vi förstå var dessa känslor kommer ifrån. Exakt. Empati spelar en stor roll för att lösa problem. Det är viktigt att lyssna och kommunicera effektivt. Ja, öppen dialog kan leda till bättre relationer. Jag tror att främjande av vänlighet hjälper i alla situationer. Absolut. Låt oss öva på det i vårt dagliga liv. Jag kunde inte hålla med mer. Lektion 22. Historiska prövningar. Till exempel, i eldprovet tvingades en anklagad man bära en glödhet järnbit. Det är en chockerande prövningsmetod. Det är ganska brutalt. Det var det verkligen. Sådana metoder var avsedda att bevisa oskuld eller skuld. Det är fascinerande hur olika kulturer hade sina egna sätt att rättvisa. Exakt. Många av dessa metoder verkar hårda med dagens standarder. Sann. Det är viktigt att lära av historien för att undvika att misstag upprepas. Absolut. Att förstå det förflutna hjälper oss att forma en bättre framtid. Jag skulle gärna utforska mer historiska metoder som denna. Jag också. Det är spännande att se hur samhällen har utvecklats. Lektion 23. Naturupplevelse. När fåglarna flög till varandra var det en så vacker syn. Det är lite läskigt att se eftersom jag var rädd att de skulle kollidera. Jag vet vad du menar. Naturen kan vara både fascinerande och intensiv. Exakt. Sättet de navigerar genom luften är imponerande. Det är fantastiskt hur de kommunicerar och koordinerar sina rörelser. Ja. Det visar verkligen skönheten i djurinstinkter. Jag kunde titta på dem i timmar. Jag också. Låt oss hitta en plats där vi snart kan observera mer vilda djur. Det låter som en perfekt plan. Lektion 24. Påsmysteriet. Du vet, jag kan inte låta bli att föreställa mig hur roligt det hade varit om någon hade tagit en bild på mig med den där väskan över ansiktet tidigare idag. Jag kan föreställa mig det perfekt.
Du skulle ha sett helt löjlig ut, men på ett lustigt sätt förstås. Exakt. Jag menar, vem går omkring så? Det var bara ett ögonblick av ren klumpighet från min sida. Det är stunder som de som skapar de bästa berättelserna. Kan du fatta hur många skratt vi skulle få av den bilden? Rätt. Vi kunde dela det med vänner och ha ett gott skratt tillsammans. Det är alltid de oväntade ögonblicken som skapar fantastiska minnen. Definitivt. Och det får mig att tänka på hur vi ibland tar oss själva på för stort allvar. Absolut. Lite humor räcker långt för att lysa upp dagen. På tal om att förgylla dagen, vad mer har du sysslat med på sistone? Försöker bara omfamna dessa ögonblick, oavsett om de är dumma eller seriösa. Livet är för kort för att oroa sig för att se perfekt ut hela tiden. Lektion 25. Tillverkning av elände. Har du märkt hur den virtuella världen verkligen har påverkat vår tillverkningsindustri? Ja, det är alarmerande att se hur många jobb som har försvunnit på grund av automatisering och outsourcing. Det är som att se en katastrof i slow motion, eller hur? Hela samhällen påverkas av denna förändring. Exakt. Jag känner att förödelsen går ut över bara jobb. Det påverkar familjer och ekonomin som helhet. Och det som är oroande är att många människor inte är medvetna om dessa förändringar förrän det är för sent. Sant. Och det får mig att undra vad som kan göras för att hjälpa dem som har det kämpigt i dessa branscher. Vi måste förespråka bättre utbildningsprogram, så att människor kan övergå till nya jobb när landskapet förändras. Det är en bra idé. Att investera i utbildning och kompetens är avgörande för en mer motståndskraftig arbetskraft. Absolut, och det är avgörande för framtiden för vår ekonomi att anpassa sig till dessa tekniska framsteg. Lektion 26. Händelserika upplevelser. Jag njuter verkligen av detta evenemang. Atmosfären är elektrisk. Tycker du inte? Det är det verkligen. Jag älskar att träffa nya människor och dela erfarenheter. Har du varit på sådana här event tidigare? Inte riktigt som den här. Energin här är annorlunda. Det känns mer intimt och engagerande. Jag håller med. Det är något med samtalen som bara drar in dig. Definitivt. Det får mig att vilja utforska fler sådana här händelser i framtiden. Ja, och möjligheten att lära av andra är ovärderlig. Vad har du tyckt vara mest intressant hittills? Jag tror att mångfalden av idéer som delas är det som gör det så fängslande. Absolut. Det är fantastiskt hur olika perspektiv kan väcka nya tankar och kreativitet. Jag kan inte vänta på att se vad mer som händer under kvällen. Lektion 27. Språkinlärningsbarriärer. Jag har funderat mycket på min språkresa på sistone. Det är intressant. Vilken typ av hinder har du stött på vägen? Tja, jag har använt språkinlärningsappar och tränat på grundläggande konversationer, men ibland känner jag mig fast. Jag vet hur det känns. Det kan vara frustrerande när framstegen verkar långsamma. Exakt. Det finns dagar då jag undrar om jag verkligen blir bättre eller bara går i cirklar. Men varje övning räknas, eller hur? Även de små samtalsstunderna hjälper.
Sann. Jag behöver bara fortsätta påminna mig själv om att konsekvens är nyckeln i språkinlärning. Absolut. Och glöm inte att fira dina framgångar, oavsett hur små de verkar. Det är en bra poäng. Jag ska försöka fokusera mer på mina framsteg snarare än mina motgångar. Lektion 28. Matlagning, avslappning. Du vet, matlagning har blivit ett av mina favoritsätt att varva ner efter en lång dag. Verkligen. Jag tycker också att det är avkopplande. Det är något terapeutiskt med att hacka grönsaker och röra såser. Exakt. Det gör att jag kan koppla av från dagens kaos och bara fokusera på maten. Vad tycker du om att laga mat? Jag älskar att experimentera med nya recept. Det känns som ett mini-äventyr i köket. Det låter spännande. Jag brukar hålla mig till komfortmat, men jag är öppen för att testa nya saker. Du borde definitivt ge det ett försök. Det kan vara så givande att skapa något gott. Jag håller med. Vi kanske kan ha en matlagningskväll någon gång. Det skulle vara fantastiskt. Vi kunde dela med oss av våra favoritrecept och lära av varandra. Lektion 29. The Fidgeting Stranger. Jag märkte att någon bar en mörk luvtröja tidigare, och de fortsatte att fiffla med sin väska. Det låter spännande. Det är lustigt hur kroppsspråk kan berätta så mycket om en person. Rätt. Det fick mig att undra vad som gick igenom deras sinne just då. Exakt. Feedling kan vara ett tecken på nervositet eller spänning, beroende på situationen. Jag antar att allt handlar om sammanhang. Ibland är människor bara vilse i sina tankar. Sann. Det är fascinerande att observera dessa små detaljer i vår vardag. Och det påminner oss om att vara mer medvetna om hur vi uttrycker oss, även omedvetet. Ja, och det uppmuntrar empati mot andra, att förstå att de kanske går igenom något. Absolut. Lite vänlighet kan räcka långt för att få någon att känna sig mer bekväm. Lektion 30. Lägga tillbaka saker. Jag har funderat på sätt att organisera mitt liv bättre, särskilt hemma. Det är en bra idé. Att implementera ett dagligt system för att sätta tillbaka saker där de hör hemma kan hjälpa mycket. Ja. Det låter enkelt, men det kan verkligen göra en enorm skillnad för att minska röran. Definitivt. Dessutom sparar det tid när allt har sin avsedda plats. Exakt. Jag kommer ofta på mig själv att slösa tid på att leta efter saker som jag tappat bort. Samma här. Lite rutin kan verkligen effektivisera våra dagliga uppgifter. Jag är exalterad över att testa detta och se hur det förändrar mitt dagliga liv. Jag också. Allt handlar om att skapa vanor som håller i sig, eller hur? Absolut. Låt oss hålla varandra ansvariga för våra organiseringsmål.